Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Pannkakor. Det är dags för mellanmål och mamma Gris har en överraskning åt alla. Idag ska ni få pannkakor. Pannkakor, vad gott! Jag älskar pannkakor. Alla älskar pannkakor. Jag är expert på att vända pannkakor i luften. Jag gör dem. Ska du verkligen göra det? Förra gången blev du lite grinig för att du tappade pannkakorna på golvet. Jag blev inte alls grinig. Det var något fel på stekpannan. Mamma, får vi hjälpa till med pannkakorna, snälla? Ja, ni kan hjälpa mig att göra smeten. Först häller jag mjölet i skålen. Åh! Sen har jag i ett ägg. Nu mjölken. Och sen vispar jag om. Mamma, får jag vispa? Visst får du det, Greta? Greta tycker det är kul att vispa. George vill också vispa. Nej, George, så här! Okej, nu är det färdigvispat. Nu får ni sitta vid bordet när jag steker pannkakorna. Mamma Gris ska vända pannkakorna i luften. Hurra! Kan du inte kasta dem lite högre, mamma Gris? Du kan visa hur man gör när du vänder dina pannkakor, pappa Gris. Den första pannkakan är till George. Mamma Gris häller lite sirap på George pannkaka. Jättegott! Det här är Gretas pannkaka. Du kunde väl ha kastat den högre, mamma Gris. Du ska få visa hur man gör när du kastar upp dina egna pannkakor, pappa Gris. Sirap, tack! Smaskigt! Den här pannkakan är till mamma Gris. Bravo! Du kastar inte tillräckligt högt, mamma Gris. Nästa pannkaka är till dig, pappa Gris. Så nu kan du visa oss hur man gör. Jättegott! Titta nu noga! Hemligheten med en god pannkaka är att man kastar högt upp i luften. Och ett, två, tre, hoppla! Tokiga pappa. Oj då, det kanske var lite för högt. Vad synd, det var den sista pannkakan. Det är lätt som en plätt att få ner den. Oj då, pappa Gris får inte ner sin pannkaka. Ta det lugnt, pappa Gris, jag tror jag vet hur vi ska få ner den. Kom så går vi upp, barn. Den här vägen. Vad tänker mamma Gris göra? När jag räknar till tre så börjar vi alla att hoppa upp och ner. Ett, två, tre, hoppa! Vad håller de på med? Det funkade! Nu får pappa Gris också en pannkaka. Sirap på pannkakan, pappa Gris. Ja, tack. Ett, två, tre, hoppla! Jättegott! Tokiga pappa!